Den samlingen Erik Hamrén, vad funderar du på? Oj, det är mycket. Det är trupputtagning om drygt en månad. Så det blir en spännande och intressant månad framöver. För det är självklart en hel del att fundera på. För att få till en trupp som känns så bra som möjligt. Här, så att, det är skoj. Utgår från att du har en grund då såklart att stå på. Sådär mellan tumme och pekfinger, hur många öppna platser känner du att det finns just nu? Ja, som du säger så har jag självklart en stomme som är säker på att de ska komma med till EM. Jag vet inte om de är säkra, men det är de också. Jag menar, vi har haft en stomme under en längre tid. Men sen kan det var samma förra slutspelet också. Det är svårt att säga exakt, det kan jag inte. Men säger 5-6 gubbar då som det står, eller 5-6 positioner som det står och väljer mellan. Och det kanske är rätt många spelare som slåss om de 5-6 positionerna. Har du funderat något över hur du vill disponera truppen? Fyra eller fem forwards, sju eller åtta försvarsspelare och så vidare. Ja, självklart funderar jag på det. Då funderar jag också till den här samlingen givetvis då. Hur du göra. Och det blir ändå mer inför nästa samling. För då är det en definitiv och du kan ju inte ta in några nya spelare efter ett visst datum heller. Så att det är klart att det är viktigt att känna att du har täckning på allting och olika scenarier och så vidare. Så att, nej, jag har inte tagit några beslut än och det beror ju på också att titta hur spelarna ser ut här. De som det står och väger mellan här då, och det blir också en härlig fundering innan det blir beslut på det. Kan det vara en fördel då att man kan spela på två positioner? Ja, det tycker jag som generellt sett alltid det är att det är positivt att ha spelare som kan uppträda i fler än en position. Och det har vi ett antal och det är självklart positivt. Hur kommer du att lägga upp tiden här? Det är ju snart dags alltså att ta ut en trupp. Hur kommer du att arbeta? Och nu ska jag först ta ett antal dagar med familjen. Min dotter gifte sig på lördag och det är stort för mig måste jag säga. Så att, nu har jag några dagar med familjen. Och sen kommer det bli väldigt, väldigt mycket jobb med att följa spelare då, givetvis. Och speciellt de här spelarna som jag nämnde här som det står och väger mellan. Kanske inte tittar lika mycket även om jag tittar på dem också som jag känner som är klara redan. Så kommer jag följa dem givetvis också. Men själv framförallt de här som det står och väger lite. Så det blir mycket, mycket CV-matcher både live men inte minst så ser jag väldigt mycket via min dator här där jag kan få in alla svenska spelare ute i världen. Inte direkt men kanske efter några timmar eller någon dag efter de har spelat. Det var ju test det här ett par matcher eller matcherna, en hel del test. Gav de vad du ville ha eller gav de vad du inte ville ha om du står med? Som helhet många positiva svar tycker jag. Jag tycker de som gjorde debut här klart godkänt i samtliga fall. Jag tycker att ja, jag fick nog en hel del svar som jag hade hoppats och önskat på. Och givetvis kanske något svar som jag gör att jag får grubbla lite mer också givetvis. Du har tagit ut en EM-trupp tidigare. Vad är svårast egentligen? Eller jobbigast om jag uttrycker mig så? Med att ta ut en fastgärden? Ja, det är väl att hitta precis rätt. Då. Det är inte bara, jag tar inte ut de 23 bästa individuellt skickliga spelarna. Det är ju att hitta mixen för att en grupp ska vara bra också. Vi ska komma ihåg att väldigt, ett stort antal kanske av den här truppen som är med i truppen inte får någon speltid. Men de har en otroligt viktig roll i gruppen och det är en sak som man får kika på. Också som vi var inne på nyss här med att vi har täckning på olika scenarier som kan hända och skador och så vidare. Att du inte står där och har en position där vi har tappat några spelare om man säger så. Så att det hittar mixen på det hela och sen givetvis att tycka att det är så rättvist som möjligt om man uttrycker sig så. För det är ett stort antal spelare som slåss om ett antal platser och det kommer att bli ett antal som blir besvikna givetvis. Har du skrivit talet till helgen? Jag håller på, i mitt huvud har jag det. Det är en extra utmaning eftersom hon gifte sig med en engelsman så det är på engelska också. Oh, wow.